15 och 15, beräkna utan räknare, så har vi a där. Negativ 5, parentes, i kvadrat. Det här betyder att vi har negativ 5, multiplicerar med negativ 5. Det betyder det är lika med positiv 25. Många elever kommer att svara negativ 25, men det är inte det, därför det är inom parentes. En annan sak, om det ser ut så här, negativ 5 och sen i kvadrat, ingen parentes alls, så det skulle se ut så här, negativ 5 multiplicerar med 5. Det är bara den som, då blir det negativ 25. Men om det är i parentes, ni måste multiplicera sig själv två gånger. Så negativ och negativ blir det positiv. Vi har negativ 3 upphöjt till 3. Så har vi, det betyder negativ 3 multiplicerar med negativ 3 multiplicerar med negativ 3. Så har vi 3 negativ, så blir det negativ igen. Och har vi 27. 9 multiplicerar med 3 är 27. C. Negativ 2 upphöjt till 4 betyder att vi har negativ 2. Negativ 2. Negativ 2. Negativ 2. Så har vi 16. Men det är positiv. Därför att det här blir positiv och det här är positiv. Så allting blir positivt.